Ja, välkommen ut i skogen igen. Idag är jag inte i Värmland, jag är i Dalarna. Vilket är nästan lika bra, det är ungefär såna här lite underliga kusiner man har. Just nu är jag vid Predikstolen, som är en alldeles fantastisk utsikt. Sen Predikstolen i sig, jag tror att alla län har minst en Predikstolen, ungefär som alla kommuner har minst tre abborrkärn. Men jag är vid Södra Tandsbodarna i Predikstolens naturreservat. Det går en led här upp mot Tandsbodarna och vidare runt, se vad är vi nu? Vi är här, den går upp den riktningen någonstans. Säger det jättemycket. Jag har precis kom hit i alla fall. Själva Predikstolen ligger ganska nära parkeringen, så att det är inte jättelång vandring hit. Även om den är ganska brant bitvis. Men jag har en led på ungefär en och en halv mil att gå. Men det tog lite längre tid att komma hit än vad jag tänkt, så att klockan är ungefär 12 nu. Vilket innebär att det är perfekt att börja med lunch. Idag, hej på er. Idag är det fredag. Och är det någonting som alla här i Sverige vet, är att på fredag så är det tacos. Så. Tacostew. Tacostewning, alltså. Blå band, Nordic Food Culture. Tacostew. Ja, det är logiskt. Ser ut som typ mesta frystorkad mat. Ser ut. Men ja. Absolut inget fel. Och den här lilla vindskyddet. I Dara så har vindskydda ljusstakar. Vi kommer att passera en massa gammal fäbodar, eller gammal. Jag tror att någon av dem tror fortfarande är i drift, men det är ett par riktigt stora fäbodar i alla fall. Så att, får se hur det ser ut där. Så, nu har jag gått ner från Predikstolen här uppe väg mot Bastberget. Bastbergen, Bastberget. Någonting i den stilen. En stor fäbod i alla fall. Som vi ska passera innan vi kommer upp mot Södra Tandsbodarna, som också är fäbod. Och sen så vänder vi oss söderut igen mot heter Tandsväggen. Alltså mer än Bergsväggen då, som slutar vid Predikstolen, eller som pikar. Ja. Snacka om fästingriket. Det finns hjortron. Inte så mycket för sig, men hjortron är fan som Sveriges avokado. Det är omogen. Nej, för sent. Så det gäller verkligen att träffa det så här rätt eftermiddag, då det kanske är lite mogen. Men det är självklart värt det, för att hjortronsylt är ungefär det bästa som finns näst efter nävgrottstekt fläsk.
Hörs det här så? Nu lär det höras. Alltså ja, det är kor. Jag tror fan jag går på lösdrift. Jag har inte körsens paket. Så att, kolla här. Hej på kossorna. Hej på er. Ja, det är absolut första gången jag stöter på kor på lösdrift ute går. Nu är det mygg. Ja. Jag vet. Massa äckla mygg. Ja, jag ska inte störa. Vi ska få äta, jag ska gå vidare. Men det är lite coolt. Cool. Åh, gud. Förlåt. Okej. Okay. Ja, men det var väl allmänt genomtrevligt. Som ett jävla vykort. Okej, det var jag kanske inte helt beredd på. Jag hade tittat på karta och så såg jag att ändå en hyfsat stor del av den här leden skulle vara på grusväg. Så tänkte jag att det blir ju skittråkigt. Sådana har man ju sett. Och sen så hamnar man liksom mätt i en jävla så här nationalromantiksorgie. Det är fäbodar över högt och lågt och kor på lösdrift och det är hästar som står inne på väg in i fäbodar och det nej, det bara är det är liksom bara en Carl Larsson-målning. Hur går det, fågeln? Så det där var ganska häftigt. Det kommer lite regn, men som alla vet är det bäst att få regn och försvinn och krångla av sig ryggsäcken, bök fram regnjack, sätt på regnskydd på ryggsäcken. Då går man igenom allt det krånglet. Då kan man vara säker på att regnet upphör av ungefär 3 sekunder. Och vad är det alltså? Vi ser den kröken bakom mig där. Jag var precis bakom den som jag stann och slängde på regnskydd och regnjacka. Och nu är det regnfritt. Här ska vi börja på vända söderut igen. Vi vill södra Tansbodarna nu. Lite väl här tror jag. Vi ska svänga söderut igen och gå tillbaka mot Predikstolen. Det är bara en 5 km grusväg ungefär. Nu ser jag inte film så mycket där.
Men nu ska vi upp längs en bergskant. Det verkar vara en ganska brant stigning här ett tag nu, så att... Ja, det är väl vad det är. Ett steg i taget. Ja, det ser säkert ut. Ser inga problem alls där. På där, så nu är vi tillbaka på den delen av leden som vi började på för många, många timmar sedan. Så att vi är på väg igen mot predikstolen nu. Och jag ska se vad klockan blir när vi kommer fram till den sista svängen där. Eventuellt så går jag tillbaka till bilen direkt, eller så går jag upp till predikstolen och jämpar fixerkäk där. Jag vill också avsluta den leden då. Jag vet inte om det är en led officiellt eller så, men södra Tandsbodarna, Tandsväggen och Bastberget runt. Heter det på naturkartan. Det var, för det mesta var det jättefin skog och led. Det var lite kalhygge och det var en bit, ett par kilometer grusväg där också. Men det var värt det för de här fäbodarna som gick igenom. Och nu är jag för Predikstolen och käkar igen här, och ja, utsikten är inte sämre på kvällen liksom. Så att. Sen en jättefin led. Har ni vägrat förbi så tycker jag att ni ska ta en titt här uppe. Behöver inte gå hela det här, men det är bara att gå från parkeringen upp till Predikstolen här. Var ju någon, kanske en kilometer eller så. Det är ju ingen jättepromenad, så att det är värt att åka hit på för den skull. Ja, nej, men jättefin led, jättefin skog. Lite minus för grusväg och kalhyggen och sådär, men för det stora hela absolut värt att ta en tur hit och gå det här. Ja, det är inte så mycket mer än så helt enkelt. Jättetack för att ni hängde med. För ungefär ett år sedan så gick ju Nordvärmlandsleden, och sedan dess har ni som prenumererare blivit ungefär, jag tror, 3 gånger fler. Senaste året har det tickat på ganska bra här, och det är ju skitkul att se. Så stort tack för att ni tar er tid och tittar på det här videos idag, och prenumererar ni som gör det. Det är jättekul helt enkelt. Och så får ni ta hand om er, så kanske vi ses ut i skogen någonstans. Ha det så gött.